Vi kan ta oss in här, ner på havets botten helt enkelt. Vi är på Stockholms universitet. Här inne är det kallt, här inne är det 2 grader. De här lådorna ska då återskapa havsbotten. Så i lådan så har vi sediment och sen har vi då vatten ovanpå. Här pågår ett unikt forskningsprojekt. Så det här är då en bit av havsbotten. Och tittar man då i här så kan man se att vi har lite olika gångar. Och det kan då vara små maskar som kryper omkring. Forskarna har tagit prover från havsbotten i Bottenviken. Vi vill ju ta reda på vad eller vilka organismer som finns där. Men också vad de gör. Och så här ser vi då några av nodulerna. Det vi gör nu är att vi sätter ett till rör ovanpå. Och så tar vi översta 2 centimeterna. Så 1, 2, 3. Det som klonkar till är mineralnoduler. Det är de här klumparna som ett svenskt företag vill ta upp från havsbotten. De innehåller mineraler som många vill komma åt för den gröna omställningen. Så fort jag hörde att det här företaget hade sökt tillstånd så tyckte jag det var bra att försöka få tag på data tidigt i processen så man har en bättre grund att ta beslut i framtiden. Det är Francisco Nascimento och hans forskargrupp som nu har börjat undersöka hur en utvinning skulle påverka havet och de som lever nere på botten. Så då får man väldigt försiktigt börja med att skopa ut lite sediment. I sedimentproverna finns både större organismer och de man inte kan se med blotta ögat. Bakterierna. Och de här proverna kommer ju sedan skickas iväg för sekvensering där vi då kan matcha med och bestämma exakt vilka arter vi hittar i sedimentet på botten. Vi vet ju väldigt lite och det har globalt inte forskats jättemycket på noduler och i synnerhet inte så mycket i Östersjön. Så att den här forskningen är ju ny på många sätt. För att kunna utvinna nodulerna behöver företaget ta upp stora mängder sediment. Det är ju då egentligen bara en stor leråker. Det finns ju ingen växtlighet eller någonting. Vad jag hör så är det ju bara lera. Företaget säger ju då att det är som en leråker där nere där de vill ta upp de här. Jag förstår inte riktigt vad man menar med det. Leråker. Det finns djur, det finns bakterier, det finns mindre djur, det finns en rik mängd av liv i de här områdena. Och även de minsta organismerna har viktiga roller i att bryta ner allt som ramlar ner till havsbotten. Det gör vi så att vi tar bort då de översta lagren. Så kan det vara att de bakterierna sen kanske inte finns djupare. En nyckelfråga för forskarna är hur lång tid det tar för miljön att återhämta sig. Så jag tittar ju framförallt på återhämtningen, det vill säga att om det sker en nodulutvinning, hur lång tid kommer det ta tills vi ser samma mångfald av bakterier och mindre och större djur efter en viss tid. Och i den här burken finns ett av de djur som lever på havets botten. Hur skulle de påverkas av en nodulutvinning? När vi har en sån relativt låg biodiversitet när det kommer till den här storleken av djur, att vi i princip bara har 2 till 3 arter, så tappar vi en av dem så kan det göra väldigt stor skillnad. Så här har vi ett lite större djur. Det här är en skorv eller en ishavsgråsugga. Om man inte kan komma på något sätt att separera djuren från nodulerna, liksom, om man då suger upp det till ytan till en båt. Om man där inte kan
separera djuren från nodulerna så kommer man ju ta bort alla de här djuren från habitatet, från ekosystemet. Om man kan tillföra dem på något sätt så är väl det positivt, men då ska man kunna tillföra dem utan att de dör. Och om den här försvinner, finns det någon annan som tar över dens roll eller? I Bottenviken, nej, är det inte. De få arter som finns i Bottenviken gör alltså samma jobb som många fler arter gör i andra hav. Och det är inte säkert att det är någon som kan ta över funktionerna hos de som försvinner. Den worst case scenario är kanske som vi ser i djuphav. Och det finns en stor påverkan och sen tar det väldigt lång tid att ske en återhämtning. Så om vi ser att det tar decennier för återhämtningen så tycker jag att då måste man vara väldigt försiktig med att göra det här på en stor skala.